i Borås med omnejd. Sadik med en riktigt bra boll från Åre. Det kanske inte är någonting som Häcken letar efter i första hand. Förra säsongen fanns förstås Jeremejeff där precis hela tiden. Passning. Det var en annan sak. Romeo kommer förbi Lund. Och den här bollen till Sadik. Rejäl målchans. Och Häcken med det mesta av det bästa. Förra säsongen med de två spelare som verkligen har utvecklats och kommer med mycket offensivt. Läget. Två förluster, tre oavgjorda. Det här är bra igen ifrån Sadik och då kommer Fridriksson. Också. Ja, det där är bra från Rygård. Det är riktigt bra. Löser det bra. Inläggsläget. Ja, det går hela vägen bort. Och där är bollen i mål för 1-0 BK Häcken. Sadik med nick i mål. Han spelar och så tar det därifrån. Det här är riktigt stort självförtroende när han spelar. Sadik. Rygård. Och det är inte långt borta det heller. Hårt inlägg eller svårt inlägg så att den får nog Valdemar sånt ta på sig. Hult tappar bollen till Sadik. Som kommer förbi. Som kommer förbi igen. Och avslutar. Räddning Valdemarsson. Ibrahim. Sadik. Fin mottagning. Sadik kom kull. Kommer frispanslag. Ja, men han är läcker att skåda. Alltså det gjorde han väl ett misstag, men alltså hur han touchar bollen, hur han rör sig, det behöver han hela lite upp också. Simon Gustafsson alltså problem med höften. Sadik, bra boll till Lund. Han åtta inlägg. Nu tar Benny Traoré. Då blir det Römer mot Sadik. Römer, han på bollen. Nu är de tre mot två och snabbar sig här. Nu är det mycket yta. Nu är det mycket yta. Lars Larsen mot Amani Romeo. Romeo